Emma Johansson springer liksom Jonathan Levi. Haksabanovic ut till Levi. Mot Elliot Cech. Jonathan Levi kan avsluta i mål! Och vilket mål från Jonathan Levi som punkterar den här matchen i den 83:e matchminuten. Vi har 3-0 för Norrköping mot Djurgården. Levi. Fabian Frisback hade för Norrköping. Levi. Kastegren. Stoppläge nu för Levi. Väljer att passa Nyman då. Och så fyller han på! Och då är det 2-2! Fantastiskt spel av Norrköping. Vilket anfall. Jonathan Levi som själv driver upp det där. Är det som avslutar och det är 2-2. Det jag framförallt gillar i det här anfallet är hur Norrköping får en frispark mitt på planen. Tvekar inte. Fransson sätter en hand på bollen, sätter igång den snabbt på Levi. Falkenbergarna är lite ur position. Man träffar dem lite ur balans. Och sen så är det fina kombinationer gång på gång. Kastegren kombinerar sig fram. Och sen så till slut är det Levi som kombinerar fint med Totte Nyman. Som klackpassar här. Ja, jättefint. Och så avslut med liksom fel fot. Bergman Johansson. Och här är Levi då med den där vänsterfoten. Och det är så läckert på Norrköping. Jonathan Levi hittade läge för vänsterfoten och nu har Norrköping gjort 3-1 på Göteborg med kvarten kvar att spela. Men det är bollvinst och det är ett startskott för tre spelare som sticker iväg på en gång. Hallenius löper upp plats för Levi. Fel blir med Norrköping här. Bergman Johansson byter till Levi. Levi in i mitten har sitt skott och det är slut med mål! Vilken träff av Jonathan Levi som ger Norrköping ledningen. Här lossnar det för Jens Gustafssons IFK Norrköping 1-0. Vilken magisk träff. Han har gjort på väg några gånger. Han vänder in och då har han passat många gånger Levi. Men här klipper han till. Jonathan Levi försöker skruva den här. Den touchar i muren och in i mål! Norrköping tar ledningen. Isak Fermajan som försöker klacka den vidare. Får ändå tillbaka bollen. Lägger in den mot den bortre stolpen. Och här då kommer tvåan för Norrköping. Och för Jonathan Levi som sätter den med huvudet den här gången. Vilket han inte är sen med att påpeka. 2-0 för gästerna. Förarbete naturligtvis på vänsterkanten. Ett par klackar dessutom. Ryggen mot. Vet exakt vad som händer bakom. Fransson får det vidare till Jonathan Levi som avslutar och sätter trean. Jonathan Levi gör hattrick när han i den 71:a minuten sätter 3-1 för Norrköping. Och han vandrar in här på ett fint sätt och hittar inte Simon Thern som släpper det vidare. Och så kommer målet direkt från Jonathan Levi. Vem annars? Tre mål senast och mål direkt efter första minuten i andra halvlek. Och så tjusigt släpp av Simon Thern. Han visar att han kan utmana inte bara en, två, utan tre spelare. Kombinationsspelare släppa in den. Baka bollen. Drar till och i mål. Det är 1-1. Och det där är... November, det är höst, det är kallt, det är tradigt, så att då får man väl göra någonting roligt. Så att, det blir inte snyggt, men det blir roligt i alla fall, så det tar vi med oss.